Den intressanta fotograf dog den 6 oktober i år, men hans kontroversiella bilder lever vidare. Några av dem får vi se om en och en halv timme i denna kanal. Om att sparandet i samhället drabbar barnen handlar nu Norra magasinet. Barnen är bekymrade för sina föräldrar, för ekonomin. För många säger ju att det är viktigt med pengar. Att jag vill ha pengar, men det är pengar till familjen. Inte pengar till mig bara, utan till familjen. Sen när tiderna blir dåliga så slår man till, va? Och då har vi sett födelsetalen rasa. Och vad vi ser idag i Sverige är en slags födelsestrejk. Som är speciellt dramatisk hos lågutbildade kvinnor. Ibland så kanske det är en elev som kommer in till mig och har ont i halsen och kanske behöver komma till en doktor för att få behandling. Och jag kan få till svar att tyvärr så kan vi inte gå till doktorn nu, för det finns inte pengar hemma, för de pengarna kommer den 20. Malin och Veronica är lika gamla och bor i samma stad. De går i parallella klasser i samma skola. Och de lever i ett Sverige där skillnaderna mellan klasser blir allt tydligare. Och där just barnen drabbats hårdast. Det påstår nationalekonomen Stefan de Wylder i den här lilla boken som han skrivit på uppdrag av Rädda Barnen. När andra nationalekonomer talar om budgetunderskott och marknadens krav ser de Wylder på ekonomin utifrån barnens perspektiv. Okej, Martin, vad säger du? Ska vi ta stickor då? Mm. Packar du ner dina Kalle? Vad säger du? Ska vi ta med bilen eller? Nej, vi lämnar bilen. En bok kan man sitta med. Mm. Det. Okej, men nu lämnar vi lite. Stoppa nu ner med kassen. Barn är ju det viktigaste vi har. Men 90-talets ekonomiska politik i Sverige har varit extremt barnfientlig. Fjäsk för finansmarknaden har ersatt omtanke om barnens bästa. Vi hör aldrig Riksbankschefen till exempel säga av hänsyn till våra barn så har vi sänkt styrräntan med 0,5% och sånt där. Det vill säga, där är barnen frånvarande. Så det är ett stort gap mellan de här lite äldre herrarna som sitter och pratar om makroekonomisk politik och växelkurser och sånt där. Och sen de som är nära barnens vardag och som ser hur den ekonomiska politiken har drabbat barnen väldigt mycket. Men målet är naturligtvis att människor ska ha det bra i någon slags märkelse. Och en lycklig barn och en harmonisk uppväxt är ett mål i sig. Men dessutom menar jag att det är väldigt bra samhällsekonomiskt. Det leder också till en bättre ekonomisk tillväxt. Vi går och låser upp först så kan vi ta in resten sen. Måste värma upp huset också. Som arbetslöshet har de lovat hur länge som helst att det ska sänkas. Som min mamma och pappa är arbetslösa än. De har varit arbetslösa i 6 år nästan, så det är inte speciellt roligt. Nej. Det har ökat mycket mer att föräldrar skiljer sig. Förr var det ovanligt, men nu är det nästan... Ja, jag åker till min pappa i helgen och sådär. Ekonomi. Ja. Det är utan pengar så går, kan man inte göra någonting nästan. Så det är lite jobbigt. Så någon tar hand om en så att man inte är ensam. Så att man inte blir så här. Så man inte går ut och gör dumheter och sådana saker. Det är inte så smart. Mm. Jag vet inte hur mycket de gör, men de får massa betalt för att sitta på något möte i 2 timmar. Det är lite taskigt. Vi ska lyssna på det ni säger och ta hänsyn till vad ni tycker är budskapet till barnen. Det är barnens år i Trollhättan. Det har politikerna slagit fast. Min vision det är att alla ska ha det bra.
och alla har ett lika värde. Och det tycker jag är en utgångspunkt som man kan plocka in i så att säga, det mesta i de politiska ämnesområdena. Om man säger att alla har ett lika värde, alla ska ha det lika bra. Är det så idag? Nej. Detta är aktiviteter då på den kulturveckan som vi hade under våren. Där vi under några dagar lät barn och ungdomar pröva på olika sorters kulturella uttrycksmedel. Då. Där var det i slutet på dagarna så var det ett... Vi skulle vilja försöka att ha en manifestation utomhus. Tyvärr så medgav inte vädret utan man fick marschera inomhus istället. När vi gör våra planer och när vi försöker ha framförhållning så pratar vi kanske om 3-4 år. Och det skulle jag tycka att man skulle kanske ändra lite grann på. Och ha längre framförhållning och fundera på vad det innebär i framtiden för de här barnen som växer upp här idag. Så jag tror att det är frågan om att våga ha visioner och våga ha framtidstro. Men att det kan vara komplicerat idag när vi inte vet vad som knappt händer imorgon. God morgon. Hoppas att helgen har varit god. Och att ni är utvilade som ni brukar vara. Sylteskolan pekas ut som ett föredöme. Men har eleverna något att säga till om? Här träffas elever från 7:an, 8:an och 9:an tillsammans. Jag tror att jag är ganska självsäker. Man backar inte. Vill jag någonting så försöker jag med det. Och det går väldigt långt innan jag inser att det går inte. Så här. Elevrådet sammanträder och Malin är pådrivande. Ska vi kopiera upp den så alla får varsin, det kanske är bra. Rektor brukar vara med på styrelsemötena. Annars kan vi vara med på deras lärarmöten och så också, det har förekommit. Tanken med hela elevrådet är att styrelsen är samtliga elevers samlade röst. Så vi försöker påverka lärare och sådär. Har du märkt något konkret resultat? Ja, 2 år sedan så ville vi ha ett klotterplank. För det var väldigt kul att klottra och rispa in här och där och så. Så det sattes upp ett gigantiskt plank på en vägg. Det funkade ett par veckor men det togs tyvärr ner då, för det funkar inte så jättebra i längden. Ja, jag vill ha en säng. Jag vill ha en vattensäng. Malin har 2 syskon. Mamma Marita jobbar som fritidspedagog. Styrpappan Claes är ingenjör. Idag har många drömmar. Och jag hoppas att någon av dem kan slå in för henne. Det hoppas jag. Tror du det blir så? Ja, det tror jag. Hon har så mycket go i sig. Så det är jag helt övertygad om. Att det kommer bli... Någonting av det kommer hon att fixa. Är det någonting du är orolig för? Nej. Nej. Ja, kanske att jag är rädd att hon går in så totalt för vissa saker hon gör, va? Så jag är rädd att hon kan bränna ut sig. Så jag hoppas att hon... Genom att hon blir äldre och mognare också kan känna att hon behöver inte sätta ribban så högt som hon idag gör. Va? Utan att hon kan sänka den och att hon duger ändå. Va? Det hoppas jag.
När jag vill hjälpa folk, då är det om det ska vara fysiskt eller psykiskt. Så det blir väl läkare eller kurator eller något sånt där då. I den här processen ska även föräldrarna vara med. Men bara en enda skola i Trollhättan, just Sylteskolan, har kommit igång. Det går 450 elever på skolan. 30 föräldrar har anmält sig. Det är väl de invandrarföräldrarna och ensamstående kanske som har svårt för att lämna sina barn ensamma. De har väl kanske inte det här kontaktnätet kvar längre som fanns för med far- och morföräldrar runt omkring. Eller andra släktingar. Så att det... Men är det inte just de som egentligen borde gå? Jo, för att de ska få stärka sig och se att det finns andra i deras situation. Kanske att de är inte ensamma. Alla föräldrar har ju de här problemen. Jag har fler och fler elever som söker. De kommer för olika krämpor och ibland så kan det ju bero på något helt annat än krämpan. Och det kommer oftast inte fram förrän kanske efter några gånger när jag har träffat eleven. Och det kan vara oro för familjen, föräldrarna, en eller båda föräldrarna kanske är arbetslösa. Barnen påverkas ju väldigt mycket av det här och de känner utav att ekonomin är inte alls som den har varit innan. Och det drabbar ju inte bara så kallad gamla socialgrupp 3, utan det är alla socialgrupper idag som detta drabbar. Och det märker jag bland annat genom att ibland så kanske det är en elev som kommer in till mig och har ont i halsen och kanske behöver komma till en doktor för att få behandling. Och jag kan få till svar att tyvärr så kan vi inte gå till doktorn nu för det finns inte pengar hemma förrän pengarna kommer den 20:e. Och då händer det titt som tätt då att jag kanske får ta eleven med mig till vårdcentralen själv och be om ett inbetalningskort. För att helst ska ju man betala kontant på våra vårdcentraler. Och det finns även doktorer där som kan ställa upp med och ge provkartor av antibiotika för att de ska få ner kostnaden. Det har hänt mig flera gånger att det har blivit så. Vad tänker du då? Jag tycker det är fruktansvärt det här att våra barn ska drabbas och att barnen ska vara inblandade i det här tänkandet om familjens ekonomi. Barn ska inte behöva oroas av det här, utan barn ska få vara barn. Tids nog blir de vuxna också. Är de inte giftiga, men de är inte goda att äta heller. Pappa, du skriver inte mig. Oh, förlåt. Nu tänker jag inte. Ja, det är okej. Jag får hoppa på ett ben och du får hoppa på ett ben. Här kan det finnas, du vet. Alltså, men man ska gå lite försiktigt sådär, så vi inte trampar ner några. Oj, och nu. Stefan de Wilder i svampskogen med sonen Martin. Stefan är nationalekonom och har på uppdrag av Rädda Barnen skrivit en bok om sambandet mellan ekonomi, politik och barn. Men kolla Martin, här finns det ju, titta. Hoppa upp försiktigt, titta. Ser du? Jättefina. Det är kul att plocka. Ja, de är ju jättefina de här. De ska vi torka och äta. Upps, här en till. Och ofta, du vet, när man hittar på ett ställe så här, då brukar det finnas i närheten. Ja, där var bra. Då brukar det finnas i närheten. Förr i världen var det så att man jämförde länder enligt ganska förnuftiga tumregler. Sysselsättning, reallöner, tillväxt och kanske kvinnans ställning och utbildningsnivå och sånt där. Nu är det liksom finansiella tumregler som gäller. Och då tittar man på statens budgetunderskott till exempel. Säger man att får man ner budgetunderskottet så får man överbetyg och då får man pluspoäng och guldstjärna av finansmarknaderna. I Sverige kan vi se hur man har väldigt mycket premierat det här sanera statens finanser. Men det har skett på bekostnad av, skulle jag vilja säga, två grupper. Dels barnfamiljerna och dels kommunerna. Vi kan ju se i Sverige hur man skryter regeringen nu med världsrekord i budgetsanering. Men det har skett till priset av att man har vältrat över väldigt mycket kostnader på kommunerna.
och låtit dem ta ansvaret för mycket som staten innan gjorde. Dessutom har vi sett hur socialbidragen har ökat dramatiskt de senaste åren och det får kommunerna stå för. Så staten sparar genom att vältra över kostnader till exempel på socialbidrag som kommunerna får stå för. I nästa ända ser vi, vad gör kommunerna då när de får minskade skatteintäkter till följd av arbetslösheten? De har ingen möjlighet att höja skatterna, för då bestraffar staten dem. Och de får ta över en massa kostnader som tidigare staten stod för och socialbidragen ökar. Ja, de tvingas skära ner, och då ser vi kommun efter kommun hur kommunerna får, så att säga, betala priset för statens konjunkturpolitiska haverier och sopa upp efter staten. Och vem betalar då priset? Ja, väldigt ofta blir det barnen direkt som betalar priset. En undersökning vid Sylteskolan visar att var fjärde elev har arbetslösa föräldrar. Var femte saknar en bästa vän. Och detta är den skola som lyfts fram som en mönsterskola. För barnen är familjen det allra viktigaste. Om de visste hur viktiga de är i familjen för barnen. Och jag vet inte hur vi ska få ut det. Så att alla förstår vikten av detta. Och det är... Och de har fått önska sig vad de vill, och då har de önskat sig att de vill träffa pappa mer, att de vill vara ihop med familjen och kul med familjen. Det är bara en som har sagt att han vill ha gottis. Och om man på 60-70-talet gjorde den här, så skulle jag tro att då var det mer att man ville ha sig en gottisaffär eller prylar och såna här saker. Men ingen har önskat sig någon pryl i hela materialet som jag har gått igenom hittills. Vad visar det här på? Jag tycker det visar på att barnen är bekymrade för sina föräldrar, för ekonomin. För många säger ju att det är viktigt med pengar. Att jag vill ha pengar, men det är pengar till familjen, inte pengar till mig bara, utan till familjen. Så barn är bekymrade för hur deras föräldrar ska klara sig och hur det ska bli. Vägg i vägg med skolan ligger en fritidsgård. Här samlas fler och fler ungdomar. Samtidigt som politikerna dragit ner anslagen. Ljugande män i ett stort samhällsrum. Ja, alla samlar tillsammans. Vi bor så här som sitter och ljuger för varandra. Eller alltså, så står de på torget så här och pratar och så strunt att de lovar, vi lovar det och det om ni röstar på oss. Och, ja, men det blir ju aldrig så. Nej, de kan aldrig. Inte hålla det. Nej. Det är ju få grejer som de säger ju många saker då, va? Men det är få grejer som de verkligen gör. Som de lovar, som de gör då. Mm. Som arbetslöshet har de lovat hur länge som helst att det ska sänkas. Som min mamma och pappa är arbetslösa än. De har varit arbetslösa i 6 år nästan, så det är inte speciellt roligt. Nej. Det har ökat mycket mer att föräldrar skiljer sig. Förr var det ovanligt, men nu är det nästan... Ja, jag åker till min pappa i helgen och sådär. Mamma kan inte jobba. Nej, det kan inte min mamma. Det är bara pappa som jobbar. Ja, samma här. Fast de är skilda nu så här, så att... Ja, men det är inte mina föräldrar. De är sjuka då kanske? Ja, mamma har arbetsskada. Det är min mamma, hon har ont i ryggen och såna här saker. Hon jobbar så här på, med gamla och sånt och hjälper dem. Hon bär och så här. Hon kunde inte göra det sen då för att hon fick så här skador då. Så nu hon börjar lite smått förbättra till nu. Man har hjälpt med pensionärer och även barn, för de behöver all den hjälp man kan få. Man säger så, de behöver mer folk som hjälper. Mm. Hur vet du det? Jo, det har jag hört många som klagar på att det finns lite på så här personal så här, på vissa ställen. Mm. Är det så att din mamma jobbar inom det? Mamma jobbar inom pensionärer. Mm. Varför skulle det vara kul att syssla med det? Nej, det är bara något intresse. Jag älskar barn och så sen tycker jag synd om de gamla. Nästa dag träffar vi Veronica igen. Hon har blivit förkyld och är på vårdcentralen. Här ser det bra ut, så tittar vi på det sjukörat. Och här ser man att du har en öroninflammation. Mm. Så ska du få penicillin för det. Ja. Tål du penicillin? Ja, det gör du.
Veronikas familj har just flyttat från sin gamla lägenhet som byggs om till äldreboende. Veronika har tre syskon och hennes mamma Marita är timanställd på ett servicehus. Styvpappan Mikael var byggnadsarbetare. Jobben tog slut. Nu läser han till lärare. Vi blev utflängda. Utflängda, jag kommer inte säga, men vi var tvungna att flytta. För de ska jag bygga ålderdomshem. Och det får vi ju pengar och det är för om vi flyttar själva då. Så att få nya grejer och så. Och jag ska till exempel få ny säng. Så vet jag, ska vi nog skaffa några så skoställ och något mer, jag vet inte vad. Men vi har dåligt med pengar, då är det rätt jobbigt. Man ja, blir rätt lätt sur om man säger så. Hur blir man sur? Blir jag retaslig lite mer på mer saker än vad man annars brukar göra antagligen. Och sen så kanske man skäms om kompisar kanske kommer och frågar för man får disco. Nej, jag tror inte det. Vi kan kanske inte ha pengar till det. Det är lite pinsamt att säga det ibland också. Så att man ska hitta på något annat. Ja, humöret är ju inte det bästa. Och jag vet att när slutet på månaden kommer så blir det mindre i ekonomiväg och är ekonomin ras och rasar ju faktiskt humöret också. Och tålamodet blir väldigt kort. Och det lider man ju för sen på kvällen när barnen har lagt sig att varför har man skällt och varför har man haft så dåligt tålamod. Ja, man kan ta typ hitta på kanske något man har velat göra väldigt länge och så, som man typ tänkte att den här månaden går det. Och sen när pengarna väl kommer så kan föräldrarna säga nej, det går tyvärr inte, och då blir man rätt ledsen. Känns det orättvist? Ja, på sätt och vis, men det är sånt man får leva med om man säger så egentligen. Då man kan ju inte springa och dunka ner folk för det, till exempel, som många gör. När det är något som orättvist så dunkar du ner folk. Men vad ska man göra istället? Ta den tid det tar typ att få göra saker och ting. Det är rätt svårt att finna sig i också, men man får försöka. Jag skulle säga till politikerna, jag menar, det är illa nog att marknaden härjar med oss. Räntor och mycket annat som är svårt att påverka direkt. Men ni kan väl i alla fall låta oss vara i fred lite grann. Ni ska inte förstärka den här ryckigheten hos marknaderna genom ständiga förändringar i allt från barnbidrag till föräldraförsäkringsvillkor till nivåer inom socialförsäkringen till ränt- och växelkurspolitik. Allt detta har skapat en enorm ryckighet och en hets i samhället som yttrar sig dels i att barnfamiljerna känner att marken gungar under fötterna och arbetslösheten som ligger i botten. Och sen också en bristande tilltro till framtiden. Jag menar, det är ju ingen slump att i år 1997 kommer vi för första gången sedan 1809 att ha en situation i Sverige där det dör fler människor än det föds. Födelsetalen har rasat. Och även där kan vi se hur politikerna med sina beslut har förstärkt ryckigheten. Vi hade en babyboom i slutet på 80-talet och alldeles i början på 90-talet. Och då var politikerna generösa, då skulle man bygga ut allt och förbättra allt och sånt där. Sen när tiderna blev dåliga så slog man till, va? Och då har vi sett födelsetalen rasa. Och vad vi ser idag i Sverige, det är en slags födelsestrejk som är speciellt dramatisk hos lågutbildade kvinnor. Vi kan se, och det är ett klassmässigt mönster där, de högavlönade kvinnorna föder idag lika många barn som 7-8 år sedan per kvinna. Men det stora raset är bland de lågavlönade och lågutbildade kvinnorna som inte har kommit in på arbetsmarknaden, som har dåliga jobb, tillfälliga jobb, vikariat och så vidare. De vågar inte skaffa barn. Och jag ser det som en omtanke om barnens bästa. Givet den osäkerhet vi har så skjuter man på barnafödandet. Och födelsetalen rasar bland de som inte har marginaler, som inte har kommit in på arbetsmarknaden, som inte har kommit in i socialförsäkringssystemen, som är osäkra om jobb, bostad och allt detta. Så jag ser de här sjunkande födelsetalen som väldigt låg konsekvens av en extremt barnfientlig politik. Det är barnens år i Trollhättan. I handlingsplanen står det att barn och ungdomar ska möta politiker. Det har ännu inte blivit av. Och något inflytande har barnen inte heller fått.
barnens år då, som vi kallar det här, har handlat om att starta en process och tänka i de här banorna. Och det måste få ta lite tid. Jag tror att det är viktigt att det får ta tid. Att inte barnens år blir ett år med jippon där vi berättar att Trollhättan gör en massa roliga saker för barna. Utan att vi lägger grunden till ett mer långsiktigt arbete. Men man kan ju känna sig något bekymrad nu när 97 är slut snart och de stora frågorna återstår att lösa med inflytande frågorna. Det handlar om att titta över de konsekvenser som blir när man tar olika beslut. Och även om att det finns med i budgetsammanställningar och liknande. I år satsade kommunen drygt 500 000 kronor på barnens år. Nästa år bara 100 000. Det är framförallt för att stimulera barn och ungdomar till att få möjlighet att jobba mer demokratiskt och att de får vara med mer och bestämma. Men fortfarande är det ju så att förvaltningar, vi som föräldrar och så vidare, vi måste ju också naturligtvis stimuleras till att se till att barn och ungdomar tas på allvar och att man lyssnar på dem. Så det opinionsarbetet fortsätter ju och det behöver inte kosta så mycket pengar. Utan nu har vi lagt grunden i år då. Jättebra att de tar sådana initiativ, men i pengar räknat är det ju väldigt lite pengar det handlar om jämfört med mycket andra kostnader för kommunen. Och sen saknas också det här långsiktiga perspektivet. Vi vet ju inte om det här blir bestående eller inte. Och som sagt, summorna är ju skrattretande nästan jämfört med en normal kommunal budget. Men det är strålande att det tas initiativ, men man behöver också ett perspektiv där det långsiktiga finns med. Så det behövs mer resurser men också andra prioriteringar, mer barnvänliga prioriteringar och större långsiktighet i det kommunala tänkandet. Men jag tycker också lite synd om kommunerna, för de har drabbats av statens övervältring av kostnader på kommunerna. Så att det är också staten som måste ändra sitt beteende, inte bara kommunerna. Hallå Martin, dags att sova. Jag tror att du måste vara lite trött. Godnatt. Och sådär. Sådär. Godnatt. Sov gott. Imorgon går vi ut och fiskar. Ja, det gör vi. Ja, godnatt. Så. Släck lampan. Ja. Så kan jag sova. Norra magasinet är tillbaka om 14 dagar. Med ett ämne som tyvärr alltid tycks lika aktuellt. Många gånger när man hör att man blir överfallen av män, att man ska slå mellan benen. Men jag slog på det mest fasansfulla jag kunde se på den här mannen. Och det var hans föraktfulla blick mot mig. Jag har aldrig sett någon se på mig med de ögonen och kommer aldrig glömma heller. Aldrig det är en frysbild som jag har med mig och kommer alltid ha med mig. Alltid. Och den blicken slog jag mot med paraplyet.